Nu tänker jag byta ut R1 mot en annan resistans. Jag ska byta ut det mot en lägre resistans än 2,2 kilo-ohm. Det betyder att när resistansen minskar på den så kommer totalresistansen på de här seriekopplade motstånden att minska. Vi har fortfarande 3,2 volt här, då kommer strömstyrkan att öka. Det här motståndet har samma resistans och när strömstyrkan ökar så ökar spänningen över det här andra motståndet. Det betyder alltså att om jag minskar resistansen där så ökar spänningen U2. Och den spänningen kan vi sen ta upp på mikrobiten. Nu har jag bytt ut den första resistorn som heter R1 mot ett 1,0 kilo-ohms resistor. Och här har vi fortfarande det här samma 2,2 kilo-ohms resistorn. Nu ska vi se då vad som händer med spänningarna när jag har gjort det här. Nu har jag då kopplat in spänningsmätaren, eller voltmätaren, så att jag har jordpunkten på samma ställe. Och så har jag mätat nu då den här 3,2 volt spänningen som kommer från microbit. Nu flyttar jag den här plusledningen på mätaren till den här punkten mellan resistorerna och nu ser vi att jag har 2,2 volt spänning över det här 2,2 kilo-ohms motståndet. Ni kommer ihåg att när jag hade 2,2 kilo-ohm på båda ställena så var spänningarna 1,6 volt. Och nu har spänningen över det här R2 stigit till 2,2 volt. Så när jag minskar på resistansen på R1 så ökar spänningen över R2. Vi kan också mäta spänningen över R1 bara för att kolla. Och den spänningen är 1,0 volt, vilket betyder nu då 1,0 plus 2,2 så är 3,2 volt. Så summan av spänningarna är 3,2 volt. Men det intressanta här är det att när jag minskar på resistansen R1 så ökar spänningen över R2 som jag inte har förändrat.